Att torka tvätten naturligt är bra för din tvätt, miljön och du sparar dessutom pengar. Torkvindan Liftomatic Advance är lätt att justera med Easy Lift-systemet som ställer in din önskade arbetshöjd och har tvättlinor som alltid är spända. Den är perfekt för att vädra kuddar och täcken i den lägsta positionen. Torkarmarna roterar lätt även när de är fulla av blöt tvätt, så du behöver inte bära runt din tvättkorg. Tvättlinorna håller mycket hög kvalitet och är UV-resistenta med en halkfri profil, samt att de enskilda linorna är lätta att byta ut. Och Liftomatic Advance är vädertålig och mycket stabil. De enskilda tvättlinorna är lätta att byta ut. Alla armar har särskilda hål för galgar som är perfekta för att torka ömtålig tvätt. Det finns tillräckligt mycket plats för hela familjens tvätt. Liftomatic Advance har i de flesta fall ett medföljande metallspjut eller ett rör för gjutning i betong, så att du slipper onödiga hinder i trädgården eller på uteplatsen. Dessa två säljs även separat. Ett vädertåligt överdrag och en vädertålig behållare för klädnypor ingår. Ett brett utbud av andra användbara tillbehör säljs separat.